Nej, det var inte sant, men det var inte sant, för däremellan kommer fastan. Fastan. Ja, det var ju vårdagjämningen fredag den 20 mars. Och sen ska man vänta på en fullmåne efter vårdagjämningen och sen en söndag. Och fullmåne är imorgon. Och då blir alltså påskdagen på söndag då. Och man kallar det för stilla veckan. Det är sista veckan i fastan. Och tisdagen kallar man också för den vita tisdagen. Eller sin kake tisdag. Men jag sjunger mycket julvisor på äldreboende. Och till midsommar finns också en massa midsommarlåtar. Men till julen, eller till påsken, så finns det inte så många. Utan jag brukar alltid sjunga då Hönan Agda. Det hör väl lite grann till påsken, för med ägg. Så därför tänkte jag nu att jag ska köra Agda, men inte idag. Utan jag tar en liten tillbakablick på Cornelis. Och en av de första låtarna jag körde på Cornelis var det här. Hejsa morsa, hejsa stabben. Här är brev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien. Vi var 28 gangstergrabbar i en stor barack med massa sängar. Kan du skicka mera pengar till det vore en god gärning? För jag spelar bort och denna dörr på tärning. Och här är roligt, vill jag lova. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte han, fast han behöver det. Jag har tappat två framtänder när vi skulle gå på händer. Tyr att jag är charader, så när morsan nu får se mig får hon bespader. Ute i skogen finns basiller, med min kompis han har piller som man köpt ut av en ful typ. Och om man äter dem så blir man en jättekul typ. Jag är inte rädd för spöken, för min kompis han har kröken som man gjort ut av potatis. Och det köper man i baracken nästan gratis. Och våran fröken är försvunnen, hon har drängt sig ut i brunnen. För en morgon blev hon galen, för vi släppte ut en huggorm i morsonen. Och föreståndaren han har farit, han blir aldrig vad han varit. För polisen kom och tog han, om hon har för en vecka sedan är väl läckt i skogsbrand. Och ut i skogen finns det rådjur. I baracken har vi smådjur. Och min bäste kompis Tage, han har en liten pengkniv i sin mage. Och honom ska de operera. Ja, nu vet jag inget mera. Puss och kram och hjärtligt tack sen. Men nu ska vi och bränna gamla racken. Cornelis Vreeswijk och brevet från kolonien. Tack för idag. Hej då.